Hoppsan, så. Den var det fart på. Såg ni det hugget? Lossna då. Med en duk, någon form av duk som man kunde sitta på och ett ryggstöd. Totalt livsfarligt. Jag provar den. Oh shit också. Geddu! Fan, komma här och störa. Mitt i intervjun. Det är det här som är så bra med popper. Nu kan jag liksom... Kan jag lugnt veva in min popper här. Ja. Var inte du ute av den? Nej. Ja, men det började med den för länge sedan. Men se nu, simultankapacitet. Man får ju hålla upp fångsten också. Ja, så där kan det gå. Ja, och speciellt när man blir intervjuad. Jajamän. Smask. Händer det saker direkt. Det är tunna grejer jag har på, så att det är ett klass 3 spö. Det är 9 fot i och för sig, men det är kul. Små, även små, ganska små. Det här är fin för att vara den här. En sån här å. Det blir svårt. Det blir lite fight. Jag ska försöka ta upp den här nu. Han vill inte ge sig.
Huvudet upp. Nej. Nu. Fisk. Det här är inget litet heller. Är det en gädda, tro? Jajamän. Ja. Litet och litet. Allt känns stort på det här ulspöt. Tur man har tången med sig. Han var inte så trött en gång. Han ville inte hem. Eller han ville hem. Det han ville. Inte så mycket att sätta till med det här julspöt. Ja, vad kan vi... Jo, jag ville ha den. Nu har vi något stort på kroken. Och det lilla julspöt. Det här blir spännande. Vad är det? En gädda. Skaplig gädda. Klart han känns som ett monster när man har julspöt. Jag drar den. Och där. Där gick tafsen. Det var den gäddan. Han öppnar upp tafsen. Så där, ja. Fan på ren svenska. Jävla skittaps. Ja. Jag hade det på känn att den här tapsen inte skulle klara av det. Det gjorde den inte heller. Förbannade skittaps.
ska den där få simma omkring med den där i käften. Helvete!